Då ska jag bestämma y' när x är 1. Om jag närmar mig ettan från vänster så har vi ju här en lutning som är 0. Om vi närmar oss y' från höger så har vi ju en lutning som är 0. Så båda två de två verkar ju ge samma värde. men den här funktionen är ju inte kontinuerlig när X är 1. Då hoppar den ju här mellan Så när jag går därifrån och när jag går där. Precis här har vi ju hoppet vid ettan. Så därför saknas derivatan. Så y prim Vi kan ta och sudda lite grann och skriva att y prim är lika med och så att svar... prim 1... saknas. Och varför saknas det? Jo, då är det så här att ett villkor för att derivatan ska existera i en punkt, det är att höger och vänster derivatan är lika. Ja. Det stämmer, men ett annat villkor är att funktionen är kontinuerlig i den punkten. Och den är inte kontinuerlig. Så som sagt, det är därför derivatan saknas när x är 1.